Det hade gått en månad sedan jag började högstadiet. Vi hade alla börjat lära känna varandra och vänskapsband hade börjat bildas. Vi var i vårt hemklassrum och skulle gå och ta skolfotot. Och jag var nervös och stressad och ville snabbt skynda mig därifrån. Jag hade pratat med läraren innan och förklarat för honom att jag skulle gå till tandläkaren. Men nu hade han glömt, så jag förklarade allt lite snabbt igen. Jag vinkade till mina kamrater och sa att jag skulle gå till tandläkaren och sen var jag borta. Så vad skulle jag göra detta året var det första jag tänkte på när jag fick reda på att jag skulle ta skolfoto. Förra året gick jag till tandläkaren, så det kan jag inte göra nu. Jag visste inte vad jag skulle göra förrän 5 minuter innan alla skulle till dramasalen. Jag sa till mina kompisar, gå och ta skolfotot, jag mår inte bra så jag ska inte vara med. Jag gick in i toaletten i 25 minuter och lyssnade på musik. Så när jag kom ut hade jag redan tagit fotot. Nian. Herregud, fort och gott. Vi hade blivit mer än klasskamrater. Utan vi hade blivit en familj. En familj som bråkade, skrattade och grät lite då och då. Trots att killarna inte ville erkänna det så gärna. Idag kändes det inte som att jag behövde gömma mig. Utan jag följde mig in och betedde mig som en mamma. Och sa till alla att le mer, räta på ryggen och att det skulle komma varandra lite närmare. Annars skulle jag hämta SP12. Thomas var ny i klassen och när fotografen hade tagit bilderna frågade han Bella, ska inte Karla vara med i bilden? Och då sa Bella, nej, hon ska inte vara med på bilden, punkt slut. Och det är tur, för jag vill inte heller vara med, haha. Då kände jag att jag hade helt underbara klasskamrater och kände mig som den lyckligaste tjejen. Sen gav jag min mobil till vår lärare och han tog bilder på oss medan vi fånade oss och gjorde miner och betedde oss som tonåringar. Och i det ögonblicket var vi alla lyckliga och bekymmerslösa. Och nu för första gången var jag med och kunde känna mig vanlig och gå igenom skolfotoprocessen för första gången.